Ja, Filip Hollander valde av Pittsburgh Penguins. Finns det tråkigare klubbar man kan bli draftad av, kan jag tänka mig? Ja, men exakt. Det är en väldigt stor och anrik klubb med många, många Stanley Cups de senaste åren, så det är verkligen kul. Hur var det att sitta och vänta och till slut få höra sitt namn bli uppläst där? Ja, nej, det var ju inte nervöst, men man var väl lite ivrig för att komma bort från stolen och få träffa nya laget. Så det var skönt när det äntligen hände. Och så kompisen Jakob Olofsson sitter här invid med Montreal Canadiens tröja och blir intervjuad. Ni blev valda ganska tajt där. Ja, nej, men det är såklart jättekul för Jakob också att han blev vald av ett... Ja, nej, skitkul. Och Timrå, ni fortsätter att spruta fram talang här. Ja, nej, men det är en jättebra organisation, Timrå hemma, så det kommer de nog fortsätta göra i framtiden också. Så det är ett bra kvitto för dem. Tror du att det blir fler från Timrå som kommer gå här innan det är färdigt? Jag vet inte, vi har en back som kanske kan gå lite under radarn och Pontus Englund som kan dyka upp i de sista runderna, men annars så ser jag att det är ganska svårt. Vad kommer din plan vara här nu då, närmast? Nej, det är väl åka på den här development campen och sen åka hem och förbereda sig för en säsong med Timrå i SHL, förhoppningsvis. Se väl vad de säger, men...